Folk tycker vi är gnällfittor. Mm. Om en kille säger, framförallt en vit man säger, jag är feminist. Folk är så här, nej men gud, jag ska bara hämta lite myrra och rökelse. Det är bara köra på. Så länge man faktiskt menar det man säger. Om utvecklingen... Hur då unga människor?